Ska vi titta på några exempel nu då. Eh, Löser kohonen 2 upphöjt till x. Eller med 3 exakt. Jag har också är ett närmre värde med 3 decimaler. Så kan ni göra den resten då. Men jag ska lösa exakt. Så här har vi 2 upphöjt till x. Eller med 3. För att få bort eh, x där uppe. Så vi måste ta låg av båda. Låg av båda då. Och sen en lit tredje, som ni ser här nare så kan man ta ner den Så är vi x log av 2 eller lika med log av 3. Och dividerar vi båda med log av 2, log av 2. Så är vi x eller lika med log av 3. Dividerat med log av 2. Eh, jo, med mina räknare så kan man... Jag skulle inte göra det, men jag ska göra det ändå. Okej, okay. låg av tre Dividera med log av 2. Det ska vara 1,58. Jag ser tre decimaler ska det vara, så 1,585. Ska vi gå vidare? Ska vi titta på den här, så har vi log av uh, x är lika med log av 5 plus log av 12. Eh, det finns uh, lag som säger så här, den. Så om jag omvandlar den, log av x är lika med log av 5 multiplicerat med 12. Så om jag tar 10 upphöjt till båda lederna då för att äh, bli av med logaritmen. 10 ett till låg av 60 blir det ju. Så, så att äh, vänstra leden, bara x dock för, och, äh, ledet är kvar och äh, högra leden är 60. Så. Jag ska ta en till penna då. Så att vi ska inte ha samma penna. Okej, okay, Bino då. Det finns en lag. Den här kan jag omvandla till den tredje lagen som ni ser här. Så har jag lag av X eller Jag ska flytta dem istället där uppe. Så jag log av tre upphöjt till två. Så so, att log av x är lika med log av nio. Tar jag tio bas till båda. Så so, att bli av med logaritmen. upphöjt till log av nio. Så so, att x är lika med nio. Nästa. Så so, har vi läsekvationen. 5 multiplicerat med 2 poäng till 3x är lika med 7. nu ska vi titta hur förhåller vi oss. Om jag dividerar det med 5, om dividerar det med 5 så får jag 2 poäng till 3x är lika med, vad blir det, 1,4? 2 femtedelar är 0,4. Yes. Eh, och sen för att, bli, alltså att ta ner x där så tar jag logaritmen till båda. Så skriver jag här, log av... Nej, fel. 2 upphöjt till 3 x är lika med log av 1,4. Sen tar jag den ner den, enligt den tredje lagen så har vi 3 x log av 2 multiplicerar med log av 2 jag skriver det där, är lika med log av 1,4. Alla förutom x så vill jag bli av med så 3 log av 2, båda led 3 multiplicerar med log av 2 så att den här blir 1 och 3 med. Så här är bara x är lika med. Log av 1,4 med 3 multiplicerar med log av 2 Multiplicera där, inte. Så Om jag tar fram min miniräknare, så ser det ut så här. LOG av 1,4. Dividerat, med. jag skulle sätta in den i parentes. Därför att jag har inte bara LOG där, LOG multiplicerar med LOG av 2. Så, har jag 0,162 ska det vara. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, din uh, randbok um, har, har använt uh, den första. Så har vi en produkt där, så för att få bort logaritmen då så kan vi hitta logaritmen av 5 multiplicerat med 2 på 3x är lika med log av 7. Och sen sätter vi isär dem enligt första lagen så har vi log av 5 och därmed log av 2 på 3x är lika med log av 7. Och så sätter vi båda led med log av 5. Så har vi log av 5. Den här blir 0. Så har vi log av 2 uppe till 3x är lika med. Eh, log av 7 minus log av 5. Och då har vi den här. Nu då, em, den här som vi ska ta ner enligt log 3. Så har vi 3x. Multiplicar med log av 2 är lika med log av ski minus log av 5. Dividerar vi båda med 3 och log av 2. 3 multiplicerar med log av 2 så att den här blir 1. Den här med så har vi bara den här exet då. Den här blir vår x. Och man kan räkna den med min räknare. Jag hoppas att jag kan flytta min mina räknare där. Så ser ni det. Så att om jag, jag ska räkna den så får jag exakt samma. Men jag skulle leta, sätta på parentes där. Log av 7 minus log av 5. Jag skulle använda det. Dividerat med parentes igen. 3 multiplicerar med log av 2. Så jag skulle jag fått exakt samma som man har fått innan. Så vilken metod ni använder, det finns tredje metod som man kan använda till och med. Till exempel, jag tar en annan penna. Den här jag skriver jag här. Den här är ett tredje. Så till exempel nu då så har jag, tar jag log till båda den här nu då. Så har jag log av 2 till 3x är lika med, eller den här, båda, den där. Så log av sju femtedelar. Så. Istället för att skriva 1,4 så tar jag den ner, så har jag log är 3x multiplicerar med log av 2, är lika med. Den här, den här högra leden är, jag kan använda eh, log 2, som ser så här: När man har division så kan man subtrahera de logaritmerna. Som jag dividerar båda med 3 och log 2. Båda. Så 3 multiplicerar log 2. Så har jag x är lika med som vi har fått innan. Det är exakt samma som här? Så vi har tre metoder som ni kan använda. Men se till att när ni jobbar med, med logaritmer, ni måste använda de tre logaritmlagarna. Och eller samt eh, Exponential, nej, potenslagarna och eh, definitionen till logaritmen. Och lycka till, jag ska gå igenom alla uppgifterna men det är lika bra att ni löser dem först och sen titta när ni tycker att det för jobbet. Lycka till!